Ja, nu märks det att vi börjar närma oss Keukenhof. Oj, vad vackert. Åh, vilka färger. Jemen. Vi är på utsidan nu om själva Keukenhof, så vi letar efter en vändplats så vi kan åka och leta efter en camping. Ja, det var fantastiskt, hörru. Här är det ju alla regnbågens färger. Det är rätt vackert, va? Oh, ja. Det är helt fantastiskt. Det är ju några blommor som växer här. Det är rött, vit, blått, lila, vitt igen. Här har vi de lila hyacinterna. Rosa annars. Okej, de rosa hyacinterna. Och sen kommer de lila. Ja, de är blåa. Okej, de är blåa. De har vi här som ett stort, stort, stort fält. Och här har vi det blåa landet. Jag har inte med alla färgerna. Nej, det får du aldrig. Nej. Ja, det är några hektar med blommor. Och en liten påsklilja som står där och gungar. Glad påsk. Mm, nu är vi framme i Keukenhof, som betyder köksträdgård på holländska. Och så hittar vi här då? Ja, här hittar vi en fantastisk jätteanläggning. Med? Trädgårdsanläggning, ja herregud, det får vi se. Alla blommor som finns. Okej. Okay. I april månad. Vad då nu? Jag har gått på den här sidan. När vi filmar de här tulpanerna och man ser dem så att säga, ja, så här i mängden, men alla de fanns i vår trädgård fast kanske bara 10 av varje sort.
Det var rätt otroligt, ja. Ja, kolla den här. Jämfört med min hand. Den. Oss. Den var rätt stor. Den var stor också. Det här är mina favorit påskliljor. Vad roligt ut att gå i vattnet. Ja, det var jättekul. Läskigt. Men lite stora för dig, va? Tunga får med sig. Oj. Papi,
Blev det bra kortet? Jag fick ingen ordning på fokuseringen. De spelar umpa umpa där borta. Vi ska gå ner och titta på det. Det gör vi. Alla fotar. Bladen, de flyter iväg. Ja, häftigt. Den där. Och där är en and som håller på och sover. Han flyter med utav bara fart. Nu vaknar han. Det var fascinerande. En mångfald som är helt fantastisk. Vi måste komma hit när björkarna slagit ut också. Varför? För det är nog häftigt. Filtstövlar. Mm. Fina.